Byggnader, landskap och museer. Spåren av vårt försvar finns runt omkring oss. Allt ifrån gamla fort till kalla krigets hemligheter och moderna hot. Men hur väl förvaltas egentligen det här arvet? I den här serien granskar jag våra militärhistoriska museer. Vad fungerar och vad fungerar inte? Följ med när försvar blir historia. Idag tar vi oss till Norrtälje och Luftvärnsmuseet. Det här är platsen där historien om det svenska luftvärnet får liv och där minnet av LV3, Roslagens luftvärnskår, lever kvar i väggarna. Luftvärnsmuseet ligger alltså i Norrtälje norr om Stockholm och tar du bilen så tar bilresan ungefär en timme. Men föredrar bussen så går den direkt från stan på ungefär 90 minuter och håll utkik när du rullar in i södra delen av Norrtälje. För museet ligger nämligen perfekt precis vid infarten. Museet andas historia, bokstavligen. För de här två byggnaderna uppfördes en gång för de topphemliga testerna av Robot 365. Man märker direkt när man rullar in på området att det här är en speciell plats. För här står nämligen en Robot 365 precis vid entrén och fungerar som en perfekt vaktpost. Och den skvallrar vad som väntar där inne. När man går här inne så känns det faktiskt i väggarna. Platsen är ju faktiskt en del av utställningen och det är som att kliva rakt in i historien. Det jag gillar skarpt är att museet ligger i de gamla testlokalerna för just de här gamla robotsystemen. Det ger en helt annan tyngd åt besöket när lokalerna i sig är en historisk mark. Man kliver inte bara in i ett museum utan man kliver in i en miljö där försvaret av Sverige en gång tog form. Vi befinner oss i LV3s gamla lokaler, i det som en gång var en televerkstad och kontor för robotsystemens tester. Byggnaden berättar sin egen historia parallellt med föremålen som finns utställda och det här gör hela upplevelsen på Luftvärnsmuseet komplett. Här möts man av en kunskap som inte går att läsa sig till. Museet drivs ideellt av personal med egna år i uniform och ger hela besöket en unik tyngd och äkthet. Man känner verkligen att de brinner för det här. Tidsepoken spänner sig från beredskapsåren till kalla krigets slut. Museet tar oss på en kronologisk resa där 40 till 80-talet står i centrum. Tack vare att varje decennium har fått sitt eget rum så blir det tydligt hur snabbt luftvärnet utvecklades, både när det gäller de tunga pjäserna och människorna bakom. Här finns massor att både läsa och upptäcka för den som vill ha mer än bara en snabb överblick. Museet bjuder på en djupdykning i teknisk historia där man får se allt ifrån avancerade system till den praktiska hanteringen av materialen. Det här är en plats som kräver sin tid och som belönar den som är nyfiken på hur faktiskt allt hängde ihop. Här följer vi kronologin rum för rum, decennium för decennium. Kategoriseringen är tydlig vilket gör det lätt att förstå hur de här olika pusselbitarna i luftvärnet hängde ihop. Mellan varven så dyker upp små tekniska guldkorn som klassiska NMT 450-telefoner. Det här ger en fantastisk känsla för hur vardagstekniken och militärtekniken faktiskt gick hand i hand. Det här är en djupdykning i allt ifrån avancerade robotsystem till hur stridsledningen fungerade i praktiken. Men det som verkligen gör skillnad är guiderna. För många har ju själv burit uniform och deras berättelse gör tekniken mer levande. Samtidigt så var det här en del av Norrtäljes militärhistoria. För LV3 var under decennier stadens största arbetsgivare och en stor del av Norrtäljes identitet. Roslagens luftvärnskår verkade här från 1941 ända fram till millennieskiftet och den stoltheten lever kvar. Här finns otroligt mycket att ta in, nästan så att det blir lite för mycket. Men det är väl precis som det är för oss som gillar att gå in på djupet. För det här är ett museum som inte ska stressas igenom, det kräver sin tid.
Det som verkligen gör att det här museet sticker ut är den enorma mängden av prylar, texter och materiell precis överallt. Om du redan har en del förkunskaper så kommer du älska det här. Då kan du verkligen nörda ner dig i detaljerna och se de stora sammanhangen. Men det är inte bara tekniken som imponerar. Det finns en personlig och genuin känsla här som man kanske inte hittar på de större museerna. Man märker att det här drivs av människor med ett brinnande engagemang och ger hela platsen en helt annan själ. Det man ska veta innan man åker hit är att det är mycket att läsa och ta in. Väggarna är ju täckta från golv till tak, vilket kan kännas lite övermäktigt om man bara vill ha en snabb överblick. Och det krävs tålamod för att uppskatta Luftvärnsmuseet fullt ut. Men för oss nördar är det här guld värt. Det finns alltid en extra detalj eller en djupare förklaring runt hörnet. Egentligen så behövs inga särskilda förkunskaper för att kunna uppskatta museet. Men du får nog mer ut av besöket om intresset redan finns där från början. Med ett lågt pris på entrébiljetten och dessutom gratis inträde för barn under 15 år så tycker jag att museet passar faktiskt de flesta. Är det värt en omväg? Absolut. Har du vägarna förbi Norrtälje och bär på minsta intresse för teknik och militärhistoria? Ja, då är det här ett givet stopp. Det här är ett personligt museum med en enorm tyngd där de kunniga guiderna och kopplingen till platsen gör hela skillnaden. Ett besök här känns både genuint, lärorikt och framförallt riktigt minnesvärt. Stort tack för att du tittat och hängt med mig idag. Och om du brinner för historia och gillar att upptäcka såna här unika platser lika mycket som jag gör, glöm inte att klicka på prenumerera. Det betyder jättemycket för kanalen och se till att du inte missar nästa historiska äventyr. Vi ses!